Jag fattar fortfarande inte varför du vill lämna allt det här. Vänligt folk, vacker öken, så många grillade sandpaddor som du någonsin kan äta. Jag antar att vissa inte uppskattar vad de har. Få övertag över sina fiender använder Ratchet krigarens hävdvunna hopptradition. Visst att han stod inför en förfärlig fara. Om han skulle hamna på gränsen till döden måste han hitta lite nanotech för att läka. Jag använde det där efter ett bankrån en gång. Det läkte typ 3-5 skottsår.